Jag ska bestämma räta linjens ekvation utifrån den här linjen. Då. Och hur ska jag göra det? Ja, jag måste hitta två stycken punkter som jag kan använda mig av. För Räta linjens ekvation ser ut på det här sättet att y är lika med kx plus m. Och eftersom det här m-värdet, skärningen med y-axeln, är ganska otydlig så kan jag inte göra avläsning direkt ur grafen utan jag använder mig av den punkten som är här och den punkten som är där. och Sen räknar jag ut k värdet som då är detsamma som förändring i y-led delat med förändring i x-led. Alltså y2-y1 minus x2-x1. minus x1. och Vad är då y-värdet i punkten 2? Vi kan kalla det här för punkten 2. Då är y-värdet 400. Minus y-värdet i den här punkten som är lika med 100 och x2 värdet som är 25 minus x1 värdet som är 5 och då får jag här 300 dividerat med 20 Sådär. och k värdet här blir då 300 delat med 20 det är detsamma samma som 30 delat i 2 som är lika med 15. så K värdet här för den rätta linjen är 15. Så då kan jag skriva rätta linjens ekvation som 15x adderat med m. Sen sätter jag in en av de här två punkterna i rätta linjens ekvation för att bestämma m-värdet. Jag tar så lätta siffror som möjligt så då tar jag den här punkten. då. Jag sätter y-värdet 100 är lika med 15 multiplicerat med 5 adderat med m. Sådär. 15 multiplicerat med 5 det är 75. Så jag har här då 100 är lika med 75 adderat med m. Jag subtraherar 75 på båda sidor. Så får jag att 25 är lika med m. Så räta ekvation ekvation blir 15x adderat med 25. Där har jag rätta linjens ekvation.